fredag den 24 september, finansiellt fredagsmys. Och vi är här igen, Niklas. Hur är läget? Det är alldeles underbart. Det är en speciell fredag idag. Inte bara det att det är fredag varje gång vi står här, men det är också löningsfredag. Vilket är väldigt roligt. Ja, och du hade ju en mastodontövning igår, måste du ändå säga. Uppesittarkväll. 12:30 var du hemma igår och ändå står du här pigg och fräsch som en liten daggmorgon. Som en daggmorgon. Ja. Ja, men det gör jag. Det är roligt. Man är full av energi när det är en gång i månaden. Man vill sätta pengarna i arbete också, som vi har sagt förut. Pengar som sparas är pengar som vilar och pengar som sysselsätts är pengar som arbetar. Kan ju vara lite jobbigt i och för sig när börsen har stigit väldigt, väldigt kraftigt. Man gillar ju inte alltid att jaga aktier på ovansidan. Därför kanske det är lite bra ändå att det har varit lite mera rörelse, lite mera turbulens i veckan. Det kommer vi att komma in på. Men uppenbarligen en påminnelse om att allt inte alltid bara går upp, upp, upp. Det är som en solros, utan det svänger lite. Ja, men precis. Som Hallå hade sagt. Ja, eller precis. Eller som humöret här i studion. Det är ju alltid upp, upp, upp. Måste vi ändå säga. Ja. Niklas hoppar rakt in i det här matiga programmet. Det var någon person som kommenterade förra veckan mindre makro. Du kommer tyvärr bli lite besviken den här veckan. Det blir väldigt mycket makro dessvärre. Men det tycker ju andra är kul. Bland annat jag. Ja, men här kan man också säga att det brukar säga att lägger du 10 minuter på makro så är det 9 minuter som är wasted. Och så kanske det är. Jag tycker brukar mer du om... säga så? Nej, inte jag. Men det finns ett sånt uttryck. Jag tror det är till och med 13 minuter. Och så kanske det må vara. Det är kanske roligare att köra lite mer bottom-up än top-down och liksom hitta så här bolagen utifrån bolagen själva och deras förutsättningar. Vad är det mest intressanta? Istället för Latinamerika eller kanske Kina eller kanske den här regionen i Malaysia, vad händer här? Hur ser räntorna ut? Hur ser inflationen ut? Och konjunkturen och arbetslösheten och allt vad det kan tänkas vara. De breda penseldragen som du gillar. Jag är mera bolagen, du makrobreda penseldrag. Men någonstans så finns det ju en nyttighet också att förstå hur saker och ting hänger ihop. Så även om det kan, även om folk, det här blir ingen lång utsvängning, men även om folk gillar mikro och bolag och investeringar, bottom-up, liksom vara ner och som krypa i myllan, så är det ändå ganska nyttigt att förstå hur allting hänger ihop och med de breda penseldragarna. Även om det är kanske det är svårt att titta på makro och försöka tjäna pengar på det. Mm. Det tror jag är oerhört svårt. Men det är kul att ha ett hum. Liksom. Men precis, och både du och jag, vi är ju långsiktiga i våra sparhorisonter. Och är man långsiktig, då är ju makro faktiskt en väldigt viktig faktor att ha med sig. Det visar ju inte minst situationen i Kina nu som vi varit inne på, ju, som där politiska kontexter kan få ganska stora effekter på sparande. Ja, och där måste jag bara säga en sak, en jättekort sak. Ja. Jag var säkert in på det förra veckan också, men just det här samtalet jag hade med en person om Kina och där man snarare frågar sig hur mycket man ska spendera än hur mycket man ska spara. I Sverige är det så här, hur mycket kan vi spara? 100 kronor, eller 300, eller 500, eller 10% av inkomsten. Men i Kina så skäms man inte om man sparar 70-80% av inkomsten och sen frågar sig, ska jag spendera 10, eller 20, eller 30? Och så känner man sig lite slösaktig om man spenderar 30% en månad. Det som är intressant där är på makroplan. Det är ju också vad händer när man stärker en nation med 1,4 miljarder människor och en enorm inhemsk befolkning där det finns en enorm inhemsk efterfrågan så att säga. Jag tror att vi sa det förra veckan, USA 320 miljoner människor, Kina 1,4 miljarder. De gnabbas insemellan, handelskonflikten har ju lugnat sig lite grann. Vad har varit liksom mera infekterad tidigare, men man har ju en jättestor inhemsk marknad att falla tillbaka på. Som kanske inte har det lika bra ställt idag som vad de kanske kommer ha om ett antal årtionden. Just det här med makro. Mm. Bra Niklas, kunde inte sagt det bättre själv. Du, vi hoppar rakt in i börsveckan här, för jag tänkte att vi skulle gå igenom det här lite mer kronologiskt, för att det har ju hänt väldigt mycket saker. Måndags, väldigt stor turbulens på världens börser till följd av fastighetsutvecklaren Evergrande. Evergrande Horror on Wall Street. Precis, och nu fick du säga det. Mm. Niklas, kan du inte bara lite kort sådär som de brukar göra, vad är det som har hänt? Ja, Evergrande, det finns väl ingen egentligen som inte pratar Evergrande just nu, och det är få som kände till Evergrande för 2 veckor sedan. Och kanske undertecknade också. Men det här är någonting som blossar upp. Det här är ett fastighetsbolag, snarare bostadsutvecklare i Kina, som har fått lite problem, eller ganska mycket problem med akut likviditetskris. Det här är ett bolag som sysselsätter 200 000 människor i Kina, bygger 600 000 bostäder om året. De har ju ganska stor befolkning som sagt. Men här har man liksom byggt. Och det är ofta det vi har sett i Kina, att det går i en rasande fart. Som jag förstår så finns det bostäder som skulle kunna husera 90 miljoner människor i Kina som står tomma.
spökstäder som vi ibland läser medialt och sådär. Men det byggs väldigt mycket. Och det här har man liksom kunnat fortsätta bygga väldigt, i en väldigt kraftig takt i och med att man har använt sig av kortsiktig finansiering, kortsiktig upplåning på marknaden. Plus människor, om man då bygger bostäder i Sverige, så är väl någonstans kanske 75% som ska vara bokat innan du sätter spaden i marken och börjar bygga ett bostadshus. I Kina vet jag inte hur mycket det måste vara, men du får ju in liksom depositioner så att säga, och det är också en form av finansiering, oerhört kort finansiering. Och sen när det stökar till lite grann, det börjar bli problematiskt att betala sina räntekostnader, marknaden får nys om det här naturligtvis, så blir det också svårt att låna upp pengar. Om jag vet att du får 5 stycken brev från Kronofogden varje månad i brevlådan, så kanske jag inte är superpigg på att låna ut pengar till dig, om det nu inte bara handlar om pengar till en lunch, det skulle jag kunna tänka mig att ta den kreditrisken på dig. Men annars så blir det ju jobbigt. Och det är väl det som har hänt här också. Nu blev det ju inte kort utan ganska långt, men marknaden blev ju väldigt orolig. Vad skulle det här kunna tänkas leda till? Evergrande är ju ett bolag med skulder på en, vissa säger $300 miljarder, andra säger 305 och vissa säger $310 miljarder. Lehman Brothers hade $619 miljarder, vilket var en enorm kollaps. 639 miljarder i tillgångar, så att dollar. Så att det mesta var ju skuld naturligtvis. Det man är orolig för, eller var orolig för, det är att om det här går käpprätt åt skogen, vad händer då? Kan det finnas risk för spridningseffekter? Och att det sprider sig en kall kår längs den finansiella ryggraden på de globala finansmarknaderna. Och det var det som hände i måndags. Det var väldigt oroligt. I veckan så har man skulle betala räntekostnad på 2 stycken obligationslån. Varav ett i tisdags och ett i går. Hade man inte lyckats med det och gjort en teknisk default, så här, sorry, vi kan inte göra rätt för oss. Det hade inte varit bra. Här har ju Kina varit ute och intervenerat med mycket kapital i systemet för att lugna nerverna. Jerome Powell i USA, Fed-chefen, har också sagt att man ser det här som ett isolerat problem i Kina. Det man är orolig för, eller var, vän av ordning, det är att man kommer ihåg den dominoeffekten som skedde när Lehman föll. Och det är det man inte vill ha då. Men de här utvecklar inte bara bostäder. Det är bostäder, det är elbilar. De äger mat- och dryckesbolag. De har byggt en jättestor skola för fotboll, största i världen tydligen. De bygger en enorm arena som en lotusblomma för $1.7 miljarder. Det är lite typiskt Kina. Det är mycket konglomerat. De gör allt. Mm. Och sen så när det blir lite svagare sentiment, man har lite svårare att få avsättning för fastigheterna. Eller säg att du kanske tänkte köpa en bostad, men kanske väntar, speciellt nu. Så vad händer med de pengarna som människor har satt in där? Jag tror inte att du springer och tecknar på dig en bostad där om du inte vet vad som händer. Det är ju inte så att man... risken finns ju att man blir av med sina pengar så att säga. Och då väntar man hellre. Mm. Och det blir lite jobbigt för dem. För de har den här korta finansieringen. De får inte in nya pengar för att folk är avvaktande. Det är svårt att sälja fastigheterna. I Sverige avslutningsvis så tror jag att vi lärde oss en liten läxa och näsbränna. Förra året, vi hade coronakraschen, men vi hade en krasch i kraschen också, och det var på fastighetsmarknaden där det genomsnittliga fastighetsbolaget föll 50%. Pandox med hotellfastigheter föll 97-91%, jättemycket. Kreditmarknaden frös till is. Och det där man också tror jag insåg verkligen igen, man blir påmind om, ha inte för kort upplåning, ha inte för kort kapitalbindning. Vi som har bolån, vi tänker ju inte på att vi kanske amorterar på 50 år och så blir det 100. Men företag, det är så här, du har ju ett datum, sen ska du refinansiera och banken kanske säger nej tack. Eller obligationsmarknaden kanske fryser till is som det gjorde i fjol. Väldigt ovanligt. Men vad gör du då? Mm. Nyttig läxa. Mm, den har Kina också fått. Och det jag ska säga, det här kommer inte bli en kvart. Det jag ska säga det är också att Kina, de beskylls ju för att vara the origin of coronavirus, och sen så har man ett stort finger med i spelet när det kommer till flaskhalsproblematiken på global basis. Och jag tror inte heller att man vill bli påkommen som grädde på moset här, att man blir beskylld för att utlösa en kris för att man lät Evergrande falla å ena sidan. Å andra sidan, då uppmuntrar du till moral hazard. Om företagarna kan ta hur hög risk som helst utan repressalier, då är det så här, fritt fram. Där i ligger balansgången. Mm. Ja, men det blir ju extremt spännande att se. Och Niklas, när vi gick in i studion, jag har inte uppfattat att
att man hade fullföljt sina åtaganden från Evergrandes sida. Det kan ju hända mycket när vi står här inne nu. Ja, och sen när det kommer till de inhemska borgenärerna så har man också kommit överens om deras högsta prioritet är att göra rätt för sig. Om det innebar en haircut, det vill säga att man antingen kanske accepterar en mindre räntebetalning eller att man säger att vi för varje 100 kronor motsvarande ni är skyldiga oss så bör ni bara betala tillbaka 80. Eller att man förlänger löptiden på dem. Det må så vara. Jag vet inte specifikt vad man kom överens om så att säga. Men man kom överens med de inhemska investorerna. Det här var igår skulle man betala räntan på den här dollardenominerade obligationer, en obligation upplåning i dollar. Jag stod i en studio fram till hemma strax efter midnatt igår. Jag har inte hunnit uppdatera mig. Jag har däremot sett att jag tänkte säga att det inte var stökigt på marknaden. USA stänger 10. Den skulle vara betald igår. Har du mer update om den inte har betalts? Det var det som jag såg i morse i alla fall. Det kanske också det som gör i sådana fall att börsen svänger ner 1% idag. För idag ser vi ju lite fortsatt turbulens. Vi såg turbulens i måndags, vi ser det idag igen. Den som tittar på det här har säkert mer koll än vad vi gör. Precis. Återstår att se. Niklas, och vi ser det är ju fredag. Det är fredag morgon här nu. Så att, och när det här läggs ut så är det ju fredag eftermiddag. Mycket kan ha hänt. Niklas, vi måste rulla vidare för att kunna klara det här på en kvart. Ja. Nej, men det hände ju också andra saker i måndags. Budgetpropositionen lades fram. Och det här var ju kanske inga större överraskningar och inte någonting heller som kommer påverka marknaden nu på kort sikt. Det var ett reformutrymme, 74 miljarder som vi har pratat om. Och budgeten går ju väldigt mycket ut på att det är lite pengar till de flesta. Och särskilt tyngdpunkt på låg- och medelinkomsttagare. Och där utöver så är det ju stora satsningar på klimat och liksom hållbara investeringar. Och det man kan säga, det som är lite intressant ur ett sparande perspektiv här handlar ju lite grann om hur det kommer gå för budgeten nu i riksdagen. Kommer den att lyckas tröskas igenom alla utskotten för att så småningom då antas i en helhet i december? Det får vi se. Vänsterpartiet var ju uttryckte frustration efter att budgetpropositionen lagts fram. Man tyckte att bedömningen var väl generellt så där att Centerpartiet hade fått mest. Men då kastade Socialdemokraterna ut ett litet köttben till Vänsterpartiet här i veckan när man då gick ut och sa att man håller på att titta på att man vill förbjuda vinstuttag i skolan. Det här ska upp på partikongressen i november. Och där fick ju då flera skolföretag att backa kraftigt på börsen till följd av detta. Och en annan sak då, för det är ju, då går man ju till vänster. Men sen vill man ju såklart ligga lite grann i mitten. Och det här är ju ett exempel då den ISK-debatten som vi såg i våras. Nu säger ju S att man inte kommer att gå vidare på partikongressen med det här hårda förslaget kring ISK, miljonärsskatten som diskuterades i våras. Man kommer inte att lägga fram något förslag om höjd fastighetsskatt. Man kommer inte heller höja arvs- och gåvoskatten. Men det man gör nu det är att man ska titta på förutsättningslöst hur de ökande behoven i välfärden bäst finansieras genom kapitalbeskattning. Det är ju lite intressant det där. Men en väg framåt där är inte att höja värnskatten, kommer man också fram till. Det blir en spännande partikongress i flera avseende från Socialdemokraterna. Vi får se lite grann var de landar. Och om det blir Magdalena Andersson, om hon är mer till vänster eller om hon är mer i mitten. Det återstår att se. Hon var ju tydligt till vänster. Såg vi ju tidigare i våras här med under ISK-debatten. Men det är inte alltid hon har legat där om man tittar lite mer historiskt. Spännande att se helt enkelt. Ja, och ISK-debatten var ju oerhört ogenomtänkt. Och det kanske man kanske inte ens kan säga förslag. Jag tycker bara att vi drar ett streck och glömmer det där. Jag hoppas att S även vill glömma det där utspelet. Ja, vi går vidare. Tisdag, Niklas, är vi på nu. Då kom ju vår egen Riksbank med räntebesked och då lämnar man ju beskedet att man lämnar räntan oförändrad. Och den väntas ligga kvar på noll fram till tredje kvartalet 2024. Det är väl så långt ungefär som prognoserna sträcker sig. Och man avser att avsluta de här stora obligationsköpen vid årsskiftet. Och det här togs ju emot positivt på marknaden kan man ändå säga. Det kan man ändå säga och det är ändå intressant. Man ser den här typen av positiva reaktioner. Men narrativet i marknaden förändras ju lite grann. Samma information kan tolkas på olika sätt.
Men jag menar, ta i veckan Fed, där man ändå köper. Det är på onsdag. Du får, det är på tisdag nu. Men okej, du får gå in på onsdag då. Tack, ja. Det är lillördag. Jag håller mig sällan till reglerna. Ja. Nej, men okej, vi hoppar från tisdag. Ja, men det var bra. Okej, vi håller oss på tisdag då. Tisdag och Riksbanken. Bra, och det är fortsatt oförändrat. Perfekt, då hoppar vi över till onsdagen. Ja. Och då har vi Fed där också. Jag menar, de köper ju obligationer för 120 miljarder dollar i månaden. Och det här har man ju pratat om, att man ska dra ner det här tapering då, alltså dra ner den här takten som man köper för att sen komma på nollan. Och det här var väl marknaden rädd för att man skulle göra redan i september. Sen kom det mjuka signaler från många bolag, och det där liksom, det beslutet eller den diskussionen fördes ju under sommaren. Sen kom det mycket mjuka signaler, och jag tror att vi sa det här i Finansiellt fredagsmys också, att sannolikhet att man gör det i september är nog väldigt, väldigt låg. Mm. Och nu är vi i slutet på september och snart står vi inför skräcktober. Sen är ju aktien en vintersport, så att november till mars-april brukar ju vara väldigt bra. Nåväl, nu pratar man mycket om att det skulle kunna tänkas bli i november istället, och lite grann det man väntar på är ju någon farm payroll-siffran. Nu kanske jag föregår det du skulle säga, och det var inte min mening. Men, och den behöver inte vara jättebra, utan bara good enough. Ja, så. Ja men precis. Nej, men, det var bra, Niklas. Det här ska ut på något sätt. Du får jättegärna berätta detta. Ska du säga någonting om när de tänker höja räntan nu? Nej, det jag tänkte säga var att när man tänkte avsluta de här stödköpen, för det har man ju sagt att det ska vara halvårsskiftet 2022, och att räntan då också den kan hållas oförändrad men kan komma att höjas nästa år, är de siffrorna jag har. Det för där med om man drar ner tillgångsköpen 120 miljarder dollar varje månad, som du sa då, halvårsskiftet, då är man på noll, vilket innebär att man klipper ju inte, även om man börjar i november år så klipper man ju inte direkt. Det som var lite mer förvånande var ju att betydligt fler ledamöter här står för, tycker att ja, men det är nog kanske dags att höja räntan också. Man pratade om 2024 tidigare, och nu verkar det som att många kan tänka sig redan 2022. Mm. Så där har man ju dragit tillbaka det några år. Men Norges bank... Ja, de är på bollen. Ja, du ser. Ja. Nu har jag en makronyhet här. Ja. Plötsligt händer det. De har ju höjt räntan 0,25. Och där heter ju arbetslöshet, heter ju arbetsledighet i Norge. Så det är lite mjukare också. Ja, arbetsledighet. Men deras ekonomiska aktivitet är högre än innan pandemin. Ja. Intressant, väldigt intressant att se. Och det har man ju också sett i Sverige, att den ekonomiska aktiviteten är ju tillbaka nu på liksom nivåerna före pandemin. Så det har ju gått väldigt snabbt, den här återhämtningen. Men när det här spelas in så är det bara dagar kvar till återöppningen av samhället i stor utsträckning. Just det, 29 september. Hur känns det? Jag tycker det känns jättebra, som jag har längtat. Det har ju gått liksom gradvis. Och jag tycker det känns fantastiskt skönt att kunna gå ut på konserter, träffa vänner, gå på restaurang, kunna slappna av. Lite nervös eftersom jag ju har barn som inte är vaccinerade. Nu så ska ju de inte vara en grupp som är särskilt utsatta och så. Men man hör om barn som blir svårt sjuka i covid och funderar. Jag tycker det känns svårt. Hur känner du, Niklas? Ja, jag tycker att det känns oerhört skönt att även om vi inte kan lägga det bakom oss dag ett, utan här får vi liksom ta vårt samhällsansvar och försiktigt framåt. Men ändå någonstans att vi ser ljuset i tunneln. Jag är engagerad i aktiespararna. I min ledningsgrupp så har vi sagt, hörni, nu tar vi en fysisk träff här, nästa bolagsträff som vi har i oktober. Med ett färre antal. Men vi börjar, och mina vänner där är ju 80 plus, åtminstone 75 plus de flesta av dem. Och det innebär ju att vi vill ju inte heller skynda. Man kan skynda långsamt. Mm. Men det är även där, vi har ju inte setts på jättelänge. Nej. Annat än telefonmöten. Förutom det är klart att man också vill gå på restaurang. Tänk bio. Ja. Bio känns nästan nostalgiskt idag. Även om jag har bioprojektor och sådär hemma. Men det känns väldigt bra. Eller en riktigt stor konsert. Bara en sån sak. Exakt. Eller gå på operan, Niklas. Det ska bli kul. Du får gärna följa med mig vid tillfälle. Ja, men opera, det är vuxen poäng. Det känns spännande. Mm, exakt så. Du, Niklas, vi har ju en gäst i veckans program. Vi kan ju inte släppa det här makrotemat, och därför har vi... Det känns som att du retar dem som sa... Nej, jag vill inte retas. Nej, jag skojar bara. Det blir mer makro nu. Ja, precis. Och det är ju för jag tycker att det är väldigt spännande. Jag är ledsen om du uppfattas som att jag retas. Det vill jag verkligen inte göra. Jag brinner ju verkligen för det här. Jag har lite bara svårt att komma ur tankarna på makro. Och det tror jag även vår kollega Pekka Kente
på Placera har. Låt oss höra hur han ser på veckan som har gått. Makromogulen. Tack så mycket. Ja, vad har hänt på makrofronten i veckan? Ja, det har ju varit väldigt fokus på centralbanken förstås, eftersom både Riksbanken, Norges bank, den amerikanska centralbanken och Bank of England har kommit med räntebesked. Riksbanken vilade ju på hanen i vanlig ordning och visserligen så avslutar man sina nödfaciliteter som man införde under pandemin, men någon räntehöjning ser vi inte i fjärran ens. Utan nollräntan ska ligga kvar i alla fall en bra bit in på 2024. Den amerikanska centralbanken däremot tycker väl att det kan bli dags att strama åt snart i alla fall. Det man väntar på är att man ska få hyfsade arbetsmarknadssiffror. Och då är ett första steg så kommer man att strama åt obligationsköpen. Man har ju köpt för 120 miljarder dollar i månaden och det ska väl kanske då minska framåt årsskiftet. Allting beror dock på hur amerikansk arbetsmarknad går. Det påverkade inte marknaden särskilt mycket, utan tvärtom så steg ju börserna och medan räntorna låg i princip stilla. Sen kom Bank of England med sitt räntebesked på torsdagen. Och de pratade också om en åtstramning och där kunde man faktiskt kunna tänka sig en räntehöjning inom en ganska snar framtid. Och det fick marknadsräntorna att dra iväg ordentligt, även i USA och Sverige. Så att den snabbaste ränteuppgången sen i våras just nu, och ni kanske kommer ihåg vad som hände under våren när räntorna drog iväg riktigt ordentligt, då fick vi en ganska stor sättning på börsen. Förhoppningsvis så blir det inte så den här gången, utan det här är mer en reaktion på att centralbanker runt om i världen är på väg in i någon sorts åtstramningscykel, även fast det kommer att gå väldigt långsamt. En annan faktor som har påverkat börsen, kanske framförallt i måndags, det var att den kinesiska fastighetsutvecklaren Evergrande fick stora betalningssvårigheter. Och det är ju världens mest skuldsatta fastighetsbolag med skulder på lite drygt 3000 miljarder. Så att det kan ju komma att påverka marknaden. Däremot så tror man ju att det här i huvudsak är ett kinesiskt problem och att det inte kommer att ha så stora spridningseffekter ute i västvärlden eller bland mer utvecklade ekonomier. Men vi vet ännu inte vad som kommer att ske med Evergrande framöver. De missade en återbetalning av lån i torsdags och nu väntar vi på någon sorts besked från den kinesiska regeringen hur de ska hantera det. Och det är ett sådant besked kan komma under helgen och kanske den här börsnedgången vi ser nu på fredagen ett sätt för många investerare att försöka lägga sig lite vid sidlinjen inför det som ska hända i helgen. Kanske. Ingen av oss vet ju egentligen vad den kinesiska regeringen ska hitta på. Men det är en rysare i alla fall för marknaden. Och det är väl de två stora händelserna som har skett den här veckan. Tack så jättemycket, Pekka. Niklas, nu försöker vi lämna makro och gå lite mer nitty-gritty börsveckan som gick i lite mer företagsmikroperspektivet. Vad är dina spaningar? Det blir fritt fall från de breda penseldragen rakt ner i mikronivå. Där kan vi säga att när vi går in här, börsen ner 1,25 under veckan. Vi var ner förvisso, det ser ju ut att bli ytterligare en negativ vecka. Och vi börjar faktiskt närma oss rekordet från i fjol under coronakraschen, för då hade vi 5 negativa veckor i rad. Nu börjar vi ju närma oss det, även om de veckorna var betydligt mycket mer röda. Det var längre fall ner i källaren då. Och idag, nu när vi gick in här i studion, så är det lite stök på marknaden. Som vi kom fram till här tidigare så har jag inte hunnit uppdatera mig hur det gick med Evergrande och den här betalningen då igår. Kanske det som stökar till. Det kommer vi informera oss om när vi lämnar den här studion. Nåväl, Evergrande, Horror on Wall Street, det pratade vi om. Det var mycket oro, det var nerverna utanpå i måndags. Sen fick vi ju faktiskt en mikrobäs början på veckan.
Sen fick vi lite mikrohås. Börsen var upp som mest. Igår var den upp 3,5% från veckolägsta. Nu är den upp 2,5% när vi skalar av den här nedgången idag då. Sen, som vanligt, det är många händelser. Dels så har vi Carry Group som har kommit in på börsen. Carglass Repair, Carglass Replace är väl en reklam, men det är inte sponsrat. Sen har vi C-Tech som noteras idag. Det var en rejäl uppgång. Jag tror det var 130% där. Som mest 69 och den gick upp till 175. En riktig rusning. Jag såg att det var någon i sociala medier som skrev lockpris. Det är det absolut inte. Snarare att man kanske funderar på om man skulle ha haft ett högre pris från början. Och varför jag vill kommentera det här är för att det blir sån tankevurpa. Är du en befintlig aktieägare idag så vill du ju förmodligen ha så bra betalt som möjligt för de aktierna du säljer i samband med notering om det säljs aktier. Och gör det inte det utan man tar in nya pengar istället. Ägarna kvarstår som ägare men man tar in nya pengar för att finansiera nästa kapitel i bolagets liv och kanske en expansionsresa. Då trycker du nya aktier och tar in nya pengar och där vill du ju gärna ta in nya pengar på så hög aktiekurs som möjligt, allt annat lika. Det, för det innebär att du blir ju mindre utspädd i ditt eget ägande. Om du sätter en alldeles för låg aktiekurs, lockpris, så innebär det att du häller 2 liter vatten i den här saftbringan som ska ha en 1/2 liter vatten. Det blir liksom inte bra. Så att lockpris är det inte, men det var ju en rejäl uppgång. Vi kan väl glädjas åt att de som då inte fick tilldelning, är det som man äger Latour så är de största ägare med 31%. Sen har vi Emils hus som noterar en preferensaktie och edtechbolaget Albert, Matte Fokus. Så de är på väg till börsen, Avanza exklusiv retail-distributör i båda transaktionerna. Och det är lite grann det innebär också, att vi trycker ganska hårt och ställer hårda krav på att vi ska få en hygglig tilldelning till småspararna. Sen har vi Traton som äger Scania bland annat, tysknoterat, även i Sverige då. Där pratar man fortfarande om komponentbristen. Man vinstvarnar och man pratar om Malaysia som en viktig hubb för halvledare för fordonsindustrin. Och det här tycker jag, det är det här som är intressant med marknaden också, att helt plötsligt man har pratat halvledare, pratar man om absolut senaste värsta, så pratar man om Taiwan och Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Men här fordonsindustrin, de är inte lika avancerade. Vi vet att det är en brist, det är väldigt många, om inte alla fordonstillverkare som pratar om det här. Det här är tunga fordon, men helt plötsligt så tar man upp Malaysia och partiella lockdowns möjligtvis, som man stänger fabriker etc. Eller drar ner dem på låg kapacitet. Och sen blir det ett problem. Det är det här som är roligt med marknaden, man lär sig saker hela tiden. Aktier är ner 20% sedan årshögsta och antalet aktieägare upp 41%. Så att det är ju redan diskonterat att det finns en halvledarproblematik. Rykten om att Volvo Cars ska komma in på börsen. Det här är ju en osäkerhet naturligtvis även för dem. Hur kommer halvledarbristen slå? Vissa pratar om att vi ser den hela vägen ut 2021. Andra pratar om hela 2022. Det är klart att den kommer ju försvinna, den här problematiken. Man bygger bort det. Det investeras massivt just nu. Både i de absolut senaste värsta chippen men även till fordonsindustrin. Och samtidigt som ju stora nationer, alltså USA, EU, vill bygga upp sin egen kapacitet. Och jag hörde idag på nyheterna att Joe Biden nu vill tvinga företag. Först i ett lite mjukare steg vill han uppmana att man ska redovisa sina lager av halvledare så man sitter och håller på dem. Men att det kan också komma tvingande krav på att redovisa hur mycket halvledare man har just för att undvika sådana här flaskhalsar som ju nu verkligen påverkar marknaden. Och inga konstigheter. Det här har ju liksom visat hur samhällskritisk halvledare är. Det är inte svårare än att vi lever i ett digitalt samhälle. All elektronik behöver halvledare. Vissa mer avancerade, vissa mindre avancerade. Det kan vara analoga halvledare som bara är så när du trycker på on på en miniräknare ska det skickas en signal så att den fattar att den ska slås på så morgonen är över. Så det finns liksom hela spannet, men halvledare, det har blivit en politisk maktbricka. Så att det är en intressant spaning, det kommer definitivt mer av den varan. Snabbt kan vi väl bara säga att Sinch har förvärvat ett bolag, Messenger People, för 1,5 miljard. Sinch kom ju in i OMXS30 vid halvårsskiftet. Och sen har vi Hexatronic också inom fiberoptik, som även de har förvärvat ett bolag dock i USA och ger sig in i datacenterbranschen. Så att det är ett förvärvsaktivitet också. Handelsbanken föreslår utdelning av aktier i Industrivärden motsvarande 8,7 miljarder. Motsvarar 4,42% av varje aktie i Handelsbanken då. 30,5 miljoner A-aktier förvaltas idag av Handelsbankens pensionsstiftelse. Det här innebär att Fredrik Lundberg stärker greppet om svenskt näringsliv och Handelsbankens vd Per Boman sa: vi är bara en bank, ingenting annat. Vi ska stödja andra företag, inte äga dem. Det är intressant. Det här är ju lite grann det han säger nu. Det är ju också lite grann historiskt.
hur dagens investmentbolag i Sverige kom till. Vilket är en ganska unik företeelse i Sverige. I USA, de som liknar investmentbolagen är ofta mera konglomerat. Att man då inte skulle äga en herrans massa aktier i andra bolag. Då var det ju tack vare post-Kryger-kraschen. Men historiska vibbar är det de säger. Som ordförande i banken har jag inte några synpunkter vem som äger aktierna i industrivärlden. Spännande. Eller jag vet inte hur spännande det är, men det är ändå en ganska stor grej. Och sen brände det till i måndags och där ser vi att kunderna köpte Volvo, SSAB och SBB men sålde Astra, EQT och Investor A. Det är ju i och för sig lite spännande. Amazon Prime har kommit till Sverige. Vi får se hur mycket det här rör om i e-handelsgrytan. Niklas Storåkers tidigare vd Pavanza tror ju inte det. Han är ju på Price Runner idag, ett bolag som ägs av Creades som är vår huvudägare med Sven Hagströmer. Om han har rätt eller inte, det återstår att se. Jag tycker att det är spännande att se dynamiken och vad som händer. Jag har beställt en herrans massa finansböcker som en kom igår och resten är på väg. Sen har vi Ilja Batljan också. Det här är spännande. SBB, där gick man ut från Länsförsäkringars fastighetsfond och flaggade ner under 5%. Aktien var upp 2% en dag, föll ner 2%, skillade på 4%. Och man kanske blev lite nervös. Ibland när man säljer på marknaden, ibland vissa flöden är av teknisk natur och inte så att man förhoppningsvis så tror man på ett bolag man köper. Men det kan också vara säljflöden som inte beror på att man inte tror på bolaget, utan av andra skäl. Det kan ju såklart vara att man skalar ner och sådär. När det kommer till vanliga fonder så finns det en regel som säger 5, 10, 40 med vanliga usage-fonder. Man behöver inte kunna det där. Men en helt vanlig fond får liksom ha 5% av fondförmögenheten i ett enskilt innehav. Men ingen regel utan undantag. Det får vara 10-procentiga stekar så länge de tillsammans inte utgör mer än 40% av fondens fondförmögenhet. I det här fallet, Länsförsäkringars fastighetsfond, den är stor. Fastigheter har varit glödhet. Tittar man på topplistan fonder i år så är det väldigt mycket fastighetsfonder där. SBB har gått för bra. Det har blivit för stor position i fonden. Så det är så här, är sumobrottaren? Det är sumobrottare på relingen. Mm. Vi kan tro hur mycket vi vill på er. Men vi kan inte ha så här. Vi måste skala. Vi måste sälja. Och sen så sålde man och flaggade under 5%. Och så blir folk nervösa. Mm. Jag tycker att det här är bara en intressant reflektion. Just att man flaggar ner och då blir folk nervösa. Varför flaggar de ner? Det här är en säljsignal. Mm. Jag tänker också vara smart och sälja direkt. Mm. Och sen så är det på grund av tekniska skäl. Nåväl. Sen har vi en kuriosa också. Våra avansianer har som ett aggregat i år mottagit 153 kronor i utdelning per sekund dygnet runt under det här året. Fantastiskt. Totalt onödig fakta men fortfarande väldigt, väldigt mycket intressant. Mycket catching runt om i Sverige. Mycket catching runt om i Sverige. Utdelningsnotisen, den älskar vi. Det är som balsam för själen. Sen har vi tyska DAX också. Går från 30 till 40 bolag. Blomman står i studion här och visar att nu är ni uppe på 45 minuter och ni sa 15. Så att nu får det var bara 30 så vi kan köra 30. En kvart till. Ja, exakt. Och det här är största förändringen sedan 1988 när DAXen kom till. Vilket också innebär att karaktäristikan på Europas största ekonomi, Tyskland, ändras ganska dramatiskt. Det har varit mycket tungt. Det är försäkringen, det är bank, det är fordonsindustrin, det är kemiindustrin. Fordonsindustrin säger jag igen. Och helt plötsligt får man in 10 nya bolag här, mycket inom hälsovård, medtech exempelvis. Karaktäristikan på det tyska indexet ändras till lite mer framåtlutande industrier också. Det är väldigt spännande. Sist men inte minst, tusan, två grejer till. USA säger att de ska öppna gränserna. Det här fick ju naturligtvis rejäl fart på flygbolag. Det här var ju i måndags. När det var bäst på börsen. Men trots att det föll ganska friskt så hade vi American Airlines upp 1,88, Delta Airlines upp 0,52, United Airlines upp 0,43, ni behöver inte komma ihåg siffrorna, Southwest Airlines upp 0,4 och Booking.com upp 0,12. Stackars dem, de flyger inte, man bokar slutdestinationen när man har flygit klart med dem. De här uppgångarna hade förmodligen varit större om det inte hade varit liksom ett surt sentiment naturligtvis. Och sen Moa, så har jag en graf jag vill visa. Och det den här grafen visar, det var faktiskt jag och vårblomman. Nu är det ju höstblomman då. Vi pratade lite om det här tidigare i veckan. Så vad hade hänt? Han hade pratat med en kompis. Och det är därav då så att säga. Men vad hade hänt? Brorsan hör jag här i örat. Vad hade hänt om man hade haft absolut sämst tänkbara timing? Säg att man är otursförföljd. Ja, det här nappar du på, det förstår jag, Niklas. Ja, man är otursförföljd, det är Murphys lag, du går in på börsen vid absolut sämsta tänkbara tillfälle. Allt käpprätt åt helskotta.
12 juli 2007. Mm. Dagen innan 13 juli 2007 när börsen vände ner. Sverige 473 dagar nedgång, 58% ner. Libyen föll 15 september 2008. Då var det bara 48 dagar kvar till börsen vände. Vad har man fått i avkastning om man investerade pengarna dagen innan den värsta krisen i modern tid? Mm. Sämsta tänkbara tillfälle. Man gråter krokodiltårar. Men det till trots så har man alltså fått en avkastning på 250% fram till idag, 9% om året. Mm. Det tycker jag är värt att ha med sig. Mm. Och för de som orkade, vågade köpa mer under den här perioden, under de här 473 dagarna av ökenvandring, har fått ännu mer. Ja. Ja, men intressant att ha med sig, Niklas, inte minst i de här tiderna som är lite skakiga. Men du, vi måste ju prata om också aktierna som har fått flest nya ägare den här veckan. Och jag tycker vi ser en liten bekant att komma tillbaka igen, vilket jag tycker känns skönt. Ja, längst ner på listan Investor är bekanten. Ja. Det var det vi sa förra veckan, att den prenumererar, abonnerar på den här listan. Och då blev du så nervös och sa klipp bort det där, för det här är ju inte sponsrat. Nej. Det är det ju inte, men det är ju Sveriges största investmentbolag. Det är favoritaktien nummer ett på Avanzas plattform. Det är våran folkaktie, inte Ericsson, inte Telia, Investor. SBBB toppar. Det var ju här också vi såg, det var lite stök det här med SBB och Länsförsäkringars fastighetsfond. Sen har vi Knowit. Där kom ju Handelsbanken Capital Markets med en rejäl höjning av riktkursen och trodde att det här nu blir det en rejäl förvärvsresa framåt. Jag hör till marknaden, det finns verkligen de i två, det här delar upp många i två läger. Nåväl, Knowit fick många nya ägare. Kjell & Company har ju kommit in på börsen, även de fick många ägare. SSAB, tungt, cykliskt, och sen har vi Investor. Mm. Så där har vi hela paletten av favoriterna under veckan. Ja, men vad skönt att se, Niklas, att du börjar komma tillbaka i gamla julspår igen, måste jag ändå säga. Du, ska vi tacka för oss? Nu tackar vi för oss, sen hoppas vi att det är lite fredagstack och så lite godis och lite, ja, kan man se på förra veckans finansiellt fredagsmys om man inte får nog. Ja, du, jag ska faktiskt iväg och inspirera några tjejer till mer sparande nu här ikväll. Så att, det ser jag fram emot. Underbart, det ser jag också fram emot. Ja. Även fast jag inte är med, men det blir nya kunder. Nej, jag kan berätta hur det gick på måndag. Toppen. Och ni har en riktigt skön helg, så ses vi om en vecka igen. Hej då!